Hon dia kabel på man Escobar. Jag så dina fingrar i min fel. Jag stämmer av i takten jag släpper mig. Jag sitter kall i garen i galappen i. Jag djupar kall i mig kall i. Det är mycket badare den är då. Mina kall. Mina kall. Jag ska den bara ta. Han ser i tid. Jag kan jag få. Nej, mina kall. Jag ska den bara ta.